Ja, välkommen tillbaka Björn. Tack. Professor i tänder, om man nu kan säga så. Mm. Och du ser ju ut så att man blir nästan skraj. Kan en tandprofessor se ut så där? Ja, tydligen. Ja. Det där, du kan ta ut den där, för att jag har faktiskt bett dig ta hit den, för jag tänker att det är så slående att du är en professor, du är den du är, och så möts man av den här bilden att du inte har någon framtand. Mm. Berätta hur du började det här, för du kom på den här idén. Ja, jag kom på den idén för tidigare så var jag chef för den klinik som handhade tandvård åt hemlösa i Stockholm. Det var ju medarbetare som skötte om det, men jag var ansvarig för det. Och jag hörde ofta berättelsen då om hur de hemlösa hade upplevt att få livet tillbaka när de hade blivit behandlade. Och trots att jag har levt hela mitt liv i stort sett med tandvård, så hade jag inte fattat hur man kan bli bemött. Så då lät jag tillverka den här protesen och rörde mig i olika sammanhang. Bland annat en morgonsoffa på tv och talade med dåvarande socialminister. Och då reagerade en programledare väldigt starkt när hon efterfrågade en tandprofessor. Och jag räckte du var upp handen ute i green room eller vad det kallas. Och jag fick använda den här sen vid olika tillfällen. Och fick då, blev bemött så som det beskrevs för mig. Alltså folk tog avstånd från mig. För den här programledaren sa att du måste ha kommit fel. Ja, precis. Ja. Mm. Här har blivit ett missförstånd, sa hon, när jag hävdade att jag var tandprofessor. Det tyckte hon inte stämde och med den. Och socialministern? Socialministern tog ju förstås allvarligt på frågan och förstod att det här betyder mycket för människor. Sen är det inte säkert att det politiskt händer så mycket även om man... Nej, för det har du också sett under åren. Nu ligger det faktiskt en tandvårdsreform som regeringen ska lägga fram som förslag. Mm. Och det som är så konstigt är ju att det är väldigt dyrt att gå till tandläkaren, men alla vet vad det kostar när man går alltifrån för en förkylning till om man ska göra en hjärtoperation. Alltså det är skattefinansierat. Mm. Alltså i den här, det ska sägas att i Tidöavtalet så ligger det ett förslag till utredning om en förändrad tandvårdsreform. Och ibland blir man kanske lite tveksam därför att det lämnades en mycket omfattande utredning av Veronica Palm för snart 2 år sedan. Och där har inte hänt någonting så vitt jag vet. Men nu är det i alla fall med i Tidöavtalet och då får vi väl se positivt på det. Och där är ambitionen dels att man ska inrikta sig på de äldre och deras ekonomi. Mm. Och dessutom att försöka förstå att det finns en koppling mellan munnen och allmänsjukdomar. Mm. Och har man då infektion, inflammation i munnen, så kan det vara rimligt kanske att det ingår i sjukvårdens högkostnadsskydd. Men alla vet vad hål i tänderna är och det gör ofta ont och så går man förhoppningsvis och lagar det. Men det andra, tandlossning, det är något annat. Det är något helt annat. Ja. Man har ju så att säga 2 stora sjukdomar i munnen. Den absolut vanligaste är hål i vuxentänderna så att säga. Och sen bland 10 topp av världens vanligaste sjukdomar är då tandlossningssjukdom som börjar som en inflammation i tandköttet och sen om den får fortgå så kan till sist tanden falla ut. Men du, hur märker man att man har inflammation i tandköttet? Man märker det när man borstar tänderna och det kanske blöder lite grann. Man kan titta sig i spegeln. Ofta borstar man ju tänderna in i badrummet och passa då på, lyft på läppen och titta på hur tandköttet ser ut. Om så hur ska det se ut om det är friskt? Blekt rosa, sluta väl an mot tanden. Om det är inflammerat så är det ofta lite svullet och mer rödaktigt. Och då kan hända att det räcker med att man förbättrar sin egen tandborstning. Men om det fortgår så får man naturligtvis se till att söka professionell hjälp. Man har en chans redan om man på tidigt stadium upptäcker det här. Absolut, och det är det som är så bra med munsjukdomarna, tandsjukdomarna. Att man kan göra så stora insatser själv. Mm. Men du har med dig nu 2 tandborstar. Du brukar ha med dig en elektrisk också. Ja. Men du ville visa särskilt på den här protesen hur man ska borsta. Ja. För att slippa tappa tänderna. Det man ska tänka på när man talar med patienter om tandborstning så borstar ju väldigt många tänderna. Till och med ett par gånger om dagen för de allra flesta.
Och så tycker de att det är lite genant att fråga om detaljer om tandborstningen. Men väldigt många lägger an tandborsten bara platt mot tandsidan så här. Och då gör man inte rent i tandköttskanten. Man måste vinkla borsten 45 grader ner mot tandköttskanten när man gnuggar och gör rent. Och detta gäller ju oavsett om man har en eltandborste eller om man har en manuell tandborste. Att man lägger den inte bara mot sidan här utan man vinklar den något neråt. Sen är det ju så att om eltandborsten vibrerar så gör den mer rent. En eltandborste gör mer rent än en manuell tandborste. Men du, sen räcker inte det, för du har lärt mig att man ska använda såna här stickor också för att komma åt mellan tänderna, för det gör ju inte tandborsten. Nej, precis. Det är väldigt vad du berätta för mig om hur man sköter sin mun. Det gläder mig. Tandborsten gör ju rent utan på tanden så att säga, och på tuggytorna. Men man behöver göra rent mellan sina tänder också. Och det man ska tänka på är att vi ser lika olika ut inuti munnen som vi gör på utsidan. Och det betyder att man kan behöva ha lite olika borstar, mellanrumsborstar, på olika ställen i munnen. Så att när man är på till exempel apoteket och får råd om vilka mellanrumsborstar som passar, eller tandhygienisten berättar det, så är det ofta så att man behöver några olika dimensioner på de här mellanrumsborstarna för att det ska göras ordentligt rent. Och tipset är ju då att man kanske gör rent en gång om dagen före man borstar tänderna, så man får borstat bort det man rycker fram. Ska jag berätta mer vad du lärde mig? 2 + 2 + 2. Mm. 2 minuter, det tycker jag är jättelång tid. Så länge hade jag aldrig borstat tänderna innan jag träffade dig. 2 centimeter tandkräm. 2 gånger om dagen. Ja. Ja. Och inte svälja när man, eller skölja när man har borstat klart. Nej, precis. Mm. Bara spotta ut eller skölja mycket lite så man blir av med. För idén med de här 2 centimeterna tandkräm, det är beräknat utifrån fluoridtillskott till tanden. Mm. Så kommer någon efter programmet säga, hur kan du vara säker på att det ska vara 2 centimeter? Mm. Jag har bara 19 millimeter. Går inte det bra? Jo, det går alldeles utmärkt bra. Men det är en väldigt bra regel för att skaffa sig vanor. Och 2 minuter upplevs som lång tid, men är faktiskt den tid det tar för att göra hyggligt rent. Och sen får man då lägga till om man ska göra rent mellan tänderna. Mm, det är utöver de här 2 minuterna. För att det som är viktigt och som inte kanske så många vet är att det här inkörsporten till väldigt allvarliga sjukdomar om man missköter sina tänder. Precis. Det börjar ju bli mer och mer. Alltså nästan varje dag kommer det vetenskapliga artiklar som visar på kopplingen mellan infektion, inflammation i munnen och allmän sjukdomar. Och det vi vet väldigt tydligt är ju kopplingen till diabetes, hjärt-kärlsjukdomar, reumatoid artrit, vissa cancerformer. Och man tänker kanske inte på det, men på det sättet kan man påverka faktiskt sin allmänna hälsa genom att också se till att sköta munnen på bästa sätt. Jag får verkligen hoppas att de som inte har råd idag har råd att gå till tandläkaren och den här tandvårdsreformen blir verklighet. Ja, det får vi innerligt hoppas. Vi ska titta, du har några punkter, vi kan snabbt bara titta dem. Var mer nyfiken på din mun, vinkla tandborsten har vi pratat om, rör rent mellan tänderna. Och håll dig till lördagsgodis. Ja, att man inte ständigt belastar munnen med sockerhaltiga produkter. Och var mer nyfiken på din mun, det var det jag sa. Titta gärna i spegeln hur det ser ut. Och njut av det du ser.